Det är så här att jag tycker att det är oerhört hedrande nu när jag vet att jag är en del av Västerbottens varumärke. Känns jättebra. Har inte riktigt tänkt på det fast jag till och med har varit med och byggt upp organisationen Region Västerbotten som regiondirektör under de första åren. Och lite grann var där jag tänkte börja. När jag hade det jobbet så hade jag ju förmånen att kunna vara med och resonera kring prioriteringar, planer, och då lyfte jag fram de här planerna. Vi har förutsättningar, vi borde kunna göra någonting vasst inom cleantech-sektorn eller där vi kan jobba med miljövänliga lösningar. Vi har bra förutsättningar och bra styrkor där. Då kunde jag göra det. Nu har jag fått förmånen att jobba med en sån här satsning som en del av Västerbotten, som en del av Västerbottens varumärke. Vi knyter på Övik i vår satsning också, vill jag säga, därför att de ingår ju i princip i vårt län eller vår region då. Det jag tänkte vi ska göra nu är att vi ska presentera kort satsningen som vi har, och sen vill vi att ni som är här hjälper oss att vässa den. Vi kommer att ha en panel med experter som ska kunna hjälpa till med det, och publiken. Ni i publiken ska också få möjlighet att hjälpa till. Och ni vet ju att det vi kommer fram till, det kommer ju att vara bindande, så att det är en viktig övning som vi har här nu då. Vacker bild, eller hur? Tycker jag också. Det vi jobbar med, cleaner growth, vad är det då? Renare tillväxt. Vi tycker det låter bra. Till och med på svenska låter det bra. Det vi gör i det här, det är en satsning på en cleantech-satsning. Det är en satsning på att stödja ett utvecklat system som stödjer företag med miljövänliga idéer. Så han pratar om begreppet miljörelevans, och vi sätter affärerna i fokus. Vi jobbar på ett lite, kanske lite speciellt sätt. Vi är inte ett isolerat projekt som bara stödjer startups eller utvecklingsidéer. Vi gör det också. Vi stödjer nya affärsidéer, nya bolag och sådana saker. Men sen samverkar vi mycket med dem som kan ha ett behov av en utveckling i en verksamhet eller annat med miljövänliga lösningar. Sådana som landstinget i Västerbotten, sådana som kommunerna, energibolag och andra som utvecklingspartners är oerhört viktiga för att lyckas med det här. Så det är en del i det här systemet som vi utvecklar också tillsammans, inte bara vi utan tillsammans i Västerbotten. Vi jobbar också med, förutom stöd till företag och affärsidéer, samverkan med dessa, med de här aktörerna som finns på offentliga sidan eller även industrin. Så satsar vi på utveckling av utvecklingsmiljöer som kan hjälpa oss på olika ställen, som kan hjälpa oss att driva det här med renare tillväxt. Sen marknadsför vi allt också. Och då Susanne, vad är det egentligen som vi vill? Ja, vi vill väldigt mycket med den här satsningen. Och framförallt så är väl ett slutmål att driva mot minskade klimatförändringar. Men vi vill i den här satsningen också samverka med alla våra partners och försöka få mer samverkan med internationella partners också, så att vi kan driva på den här utvecklingen genom att sprida vår kunskap som vi har. Vi har väldigt mycket kompetens i vårt län, och vi har mycket bra bolag som vi tror vi kan sprida kunskapen ut till övriga världen för att få dem att ändra på deras sätt att jobba med klimatfrågor. Så det är en stor del av den här satsningen, att driva mot en förändring, och vi vill att ni ska hänga med. Vi kommer också jobba väldigt mycket med just jämställdhetsfrågan. I cleantech-sektorn har det visats att det är väldigt dålig fördelning mellan kvinnor och män i de ledande positionerna. Det är väl ingen okänd faktor att det är så generellt i techbranschen kan man säga, men i cleantech så är det ungefär 10% kvinnor som är då i de ledande positionerna, och det här är någonting som vi också kommer att jobba väldigt mycket med. Inte minst i bildspråket så kommer vi att försöka lyfta fram bra bilder på där vi verkligen kopplar in då att kvinnor faktiskt kan vara i tekniksektorn, i den här cleantech-branschen, i ledande positioner. Så jag tycker det här är en väldigt trevlig bild, en talande bild på vad vi vill uppnå. I förarsätet? Ja, jag sitter i förarsätet. Och du står bredvid. Ja, det var... Ja. Jag tar lite vidare. Cleaner growth är viktigt att tänka att det drivs delvis i projektform, men det är inget projekt. Det är en långsiktig satsning
högt prioriterad av vår region. Jag är jätteglad att säga. Det har varit några, när vi har utvecklat den här och tillsammans med många parter så har vi lyckats överbrygga alla hinder om finansiering, om utveckling och sådana saker tillsammans på ett jättebra sätt med ett jättebra stöd av regionen. Så tack för det. Vi har också ett oerhört, det som är en annan framgångsfaktor, att vi har ett oerhört starkt partnerskap bakom oss som vi inte bara får finansiering ifrån utan som vi jobbar tillsammans med. Region Västerbotten har vi ju nämnt, men landstinget har varit en oerhört varm tillskyndare av det här. Övik, Umeå och Skellefteå kommuner, varma tillskyndare, energibolagen, andra bolag i Sverige och sådär som har varit. Så att det finns en oerhört starkt partnerskap som vi vill samarbeta med. Och vi omfattar ju inte bara så att säga det som är kuststäder, utan vi omfattar, vi jobbar över hela länet och utvecklar samverkan och utvecklar de lösningarna med alla våra kommuner i det här som vi ska göra framåt. Just nu är vi lokaliserade i finns vi på plats i tre städer. Skellefteå, Umeå och Övik. Det är just nu som vi har det så då. Och det är bra därför att man måste få en spridning på flera ställen. Kanske vi utvecklar ytterligare i vår region och finnas folk på plats. Det är för att vi jobbar mycket med de saker som finns på olika platser och olika miljöer. Vi jobbar som ett team, men vi jobbar också, och sen jobbar vi med samarbete med våran granne i, vilket håll blir det? Vasa som ligger på finska sidan, det blir i öster, som har Nordens ledande energikluster med 10 000 anställda. Så att det är en bra samarbetspartner där också. Våra mål kan ni bara se här. Skapa en attraktiv och stark Cleantech-region. Företag vill etablera sig i regionen. Öka antalet affärer som görs av SMS, små och medelstora företag. Öka antalet kommersialiserade innovationer, attrahera investerare och öka jämställdhet inom cleantech-sektorn. Allt är inom cleantech-sektorn. Allt är sånt som handlar om miljövänliga lösningar. Så att det här är våra mål, om ni ser dem. Så har ni sett, vilka är vi? Vilka vill vi jobba med? Vad vill vi? Och vad har vi för fördelar då? För styrkor, ja. Susanne? Ska jag ta fram alla? Ja. Ja, vi har ju många styrkor i länet. Vi har inte minst skogen som resurs. Man kan berätta att igår fick vi höra att det är ungefär 70% skog i hela Sverige. Vi har ännu mer i norra Sverige. Så att skogen har ju en enorm viktig, en enorm bra resurs för oss att jobba vidare med. Vi har vattenkraften också. Det är ju också en väldigt viktig del utav vår positionering, tror vi i alla fall, att lyfta fram skogen och vattnet, för det är mycket härifrån vi kan jobba vidare med och ta fram och lära ut våra tekniska lösningar och bygga nya produkter, tjänster. Vi har också vinden. Vi har de stora vidderna och vi kan bygga stora vindkraftparker som i sin tur kan generera mängder med el och energi. Och det gör ju alla de här bilderna, alla de här naturresurserna är ju samlade under vad vi då vill kalla för cleantech. Så hela norra Sverige är ju egentligen, vi är en cleantech-region. Och det här är ju, vi har faktiskt mer också. Vi har inte bara de här naturresurserna. Man ska också nämna att det finns även gruvor som vi också skulle kunna koppla på cleantech-begreppet. Men i ett annat perspektiv. Och mer i perspektivet att vi utvecklar miljövänliga lösningar för att främja då gruvsektorn. Så att det är ju också, vi har naturresurser här uppe i norra Sverige som vi vill på ett bra sätt lyfta fram till övriga världen. Så det här ser vi som någonting väldigt, det här är en styrka för oss som vi ska vara stolta över. Men vi har ju någonting annat också. Utifrån de här styrkorna så har vi ju byggt upp en enorm kompetens. Inte minst vid universitetet så har vi ett flertal väldigt starka forskningsmiljöer. Jag räknade ihop att det finns 14 stycken identifierade starka forskningsmiljöer, varav ungefär 7 är kopplade mot miljö. Och jag säger ungefär, för man kan inte riktigt bedöma på en titel om det verkligen ingår miljö, så det kan vara fler. Sen har vi också strategisk forskning där man tittar på miljö och inom havsmiljöforskning. Och det här är bara nu då, nu pratar jag Umeå,
universitet, men vi har ju även Luleå och vi har ju även SLU. Så att det här är bara en liten del och vi är väldigt duktiga på det här området inom både miljö och energi. Jag kan ju bara nämna ett av de forskningsområden som är väldigt starkt då, som både kopplat till Umeå universitet och till Luleå universitet. Där man jobbar med ett projekt som heter Bio for Energy och har pågått nu ett par år. Där man tittar hela vägen från att vi har råmaterialet, skogen. Ifrån det råmaterialet kan vi jobba både med stamcellsforskning för att se hur ska vi få träden att växa bättre och kanske minska behovet av bekämpningsmedel. Eller, så det är en jätteviktig forskning man jobbar då med på SLU och Umeå Plant Science Center. Man har råmaterialet, man kan jobba med förbehandlingsmetoder. För att i slutändan vill vi jobba med någonting som kan leda oss till nya gröna kemikalier eller ren energi. Alternativa energikällor. Så hela vägen jobbar då Bio for Energy där man har skapat då nya plattformar inom det här området. Och nu pratar jag mera liksom hardcore här, men det kommer väldigt mycket annat utifrån det här. Det kommer väldigt mycket inom teknik och IT också. Ifrån den här satsningen så har vi inte bara träd och hårda skogar utan det kommer även mjukvara och IT-lösningar. Så vi kan nämna några stycken exempel som har kommit ut i näringslivet. Så vi har ganska många företag idag och det här är bara ett axplock som vi la med. BioEndev, det är ett av de bolag som sitter i Umeå och har jobbat med förbehandling av träpellets. Vi har Biocool, ett Skellefteföretag som jobbar med vattenrening. Sen har vi även Green Exergy som också är ett Skellefteföretag. Skillster, det är mer en mjukvaruföretag då, med en IT-lösning för. Och sen har vi då Domsjöfabriker, ska man inte missa. De gör ju massa för att kunna tillverka kalsonger. Det är inte de som tillverkar kalsongerna utan det gör företaget Allvar. Men det är miljövänliga kalsonger som är spårbara hela vägen till skogen. Sen har vi våra partners också som jobbar med det här, som har ett väldigt viktigt uppdrag att föra ut sin kompetens. Bostaden som jobbar mycket med hållbarhet och hållbart byggande, Umeå Energi, Skellefteå Kraft, Vaken och Processum. Så det här är väldigt viktiga partners i vår satsning. Mm. Och det här är en bild där ni kanske känner igen alla de här företeelserna. Uppe till höger, känner ni igen den? Ni från Lycksele, antar jag i alla fall, och ni andra borde också känna igen Lycksele lasarett. Landstinget vill jobba med förändring med utveckling av innovation tillsammans med företag i sina verksamheter. Lycksele lasarett, ett sådant exempel, kan vara en föredömlig testyta och möjlighet att finnas kring sånt kring företag. Skellefteå Science City. Det vet ni allihopa, tror jag var det, speciellt kanske ni från Skellefteå. Där man egentligen gör Skellefteå till ett bolag där man stödjer innovation, utveckling, katalyserar det och stödjer företagande som vi samarbetar med. Den här är universitetsstaden i Umeå. Jag vet, ni känner väl till det att Umeå här i veckan fick besked att man hade beviljats pengar i ett partnerskap för Smart Cities där man särskilt ska fokusera på universitetsstaden och nya lösningar där. Föredömligt. Och för Öviks del har jag lyft fram Processum då som jobbar med ur skogsråvara, gröna kemikalier, gröna bränslen och även gröna kalsonger som vi har fått höra här. Så att vi jobbar med de här miljöerna, med de här parterna. Det är oerhört viktigt i det här systemet som vi håller på att bygga upp. Och tillsammans så hoppas vi att vi ska kunna bygga och utveckla, och att finns ett intresse för att utveckla en internationell marknadsplats, North Sweden Clean Tech Business Arena. Där vi vill katalysera, hålla ihop och hjälpa till och stödja det. Så, som inledning, driving change, join the movement. Vill ni vara med? Eller? Härligt!